Men inte det är du som är med i den där reklamen. Du är inte den första som känner igen mig. Alltså nej. Jo, det är du. Ja. Är du ute och shoppar lite? Ja, lite söndagsshopping sådär bara. Jaha. Eller, det hände en liten incident i morse, förstår du. Frugan frågade så här: om jag dör, skulle du skaffa dig en ny fru då? Mm. Nej, sa jag. Ja, så tycker du att vårt äktenskap är så dåligt då, sa frugan. Nej, verkligen inte, sa jag. Så då skulle jag ju skaffat mig en fru då. Ja. Då sa jag, så frugan, skulle hon få bo i vårat hus då? Ja, ja det skulle hon ju fått göra, sa jag. Ja, skulle hon få sova i våran fina säng då? Ja. Ja, det hade hon fått göra, den är ny och sådär. Ja, sa frugan, skulle hon få använda mina kläder också? Mm. Ja, om hon hittade något som passade så skulle hon ju få, så skulle hon använda mina golfklubbor också då, sa frugan. Nej, sa jag, hon är ju vänsterhänt. Ja. Jaha, vad är det som gäller nu då? Ja, nu ska jag vara med i den här showen, ett bord för två. Jajamän, som Moj Entertain gör. Jajamän. Okej. Okay. Så den laddar vi för fullt, vet du. Vad roligt. Ja, det ska jag klackarna i taket. Ja, precis. Kul att se dig. Ja, hej. Okay.